Action Antman 123 här. Jo, jag tänkte att vi skulle kolla på lite saker och se om odlingen har blivit bättre eller något. Och jag hoppas nu att mitt ljud har börjat fungera nu så ni hör mig bättre istället för det dåliga som var tidigare på de andra videorna. Jag vet några av videorna har varit bra på, inte den som jag nyss hade precis alldeles nyss. Men jag tror jag fixar till det nu. Det är bara ett problem att jag kan inte använda min webcam som micken är i den. Jag vet inte varför jag måste använda det som är på min på min nära micken till, som jag har på mina hörlurar. Men det enda problemet är att du får ändå inte tillräckligt bra ljud, så ni måste ändå ha på högsta ljudet när ni ska höra, eller kanske inte helt högsta ljudet, men för att höra perfekt så borde ni ha det i alla fall. Så vi kan ju ta och kolla till farmen. Stänger vi dörren efter oss. Så går vi ner och kollar. Fan, jävla lagg alltså. Vad i helvete vad det ska lagga. Ja. Men ja. Det var inte så jättemycket där att se, men. Vi hörs. Hej då.